Hej, jag ska berätta en historia då. Jag var ute och gick inne i city i flera timmar för jag var rastlös. Och unlike you amatörer så är jag inte bakfull idag för att jag söp inte igår. Tjejen med supproblemen hajkar på midsommardagen. Det gjorde inte ni heller, hör era små suputar, för ni låg utslagna med en pizza i käften, eller hur? Så det är ju därför som jag inte är en tjock, ful människa, för att jag är ute och hajkar och jag sitter inte hemma och äter pizza och är bakfull. Ah, the secrets to beauty. I alla fall, jag höll på att bli allvarligt, i korsningen vid Medborgarplatsen höll jag på att bli allvarligt överkörd av två jävla sopor på en sån här elsparkcykel. Så ropar jag, hej, ni håller fan på att sikta på mig, Och de bara, två unga pojkar, mamma borde ha tagit dem i örat, så. De bara flabbar och så ropar jag några riktigt välvalda, fula ord, som jag inte kan upprepa här för att då bajsar ni i byxorna, Så. Och genast är det någon sån här liten wannabe Bianca med axelremsväska, en ung tjej som börjar, nu får du tjockisluft ifrån, sa jag åt henne. Lägg dig inte i andra, så går du och hyschar på mig, ska jag låta bara, kom och kör på mig då, jag ska inte få bli arg om någon nästan kör på mig med en elsparkcykel, så ska jag inte få ropa några välvalda grejer efter dem, nej, kör på mig, snälla, kör bara på, jag ska ta det som ett helgon. Nej, istället sådana tjejer som alltså, jag ska kunna vara deras morsa och de ser ut som små tanter. Jesus. Alltså, man hinner bara nästa gång så ska jag bara lägga mig på övergångsstället och kom och kör på mig, hyscha mig. Jag ska till självutplåningens fucking gräns så ska jag ska bara låta er fittas hoppa på mig och köra på mig och Bli hunsade av små jävla ungar. Fucking no maybe. Sköt er själva, era små biankor och töntar och ni behöver inte bli tanter i 20-årsåldern. Säg kuk, gör det, gör det.